Magnus Nestling, välkommen! Tack! Sist men inte minst, men däremot yngst tror jag i sammanhanget, 24 år. Apropå äcklimat så höll jag en föreläsning om hur kan äcklimat få Michelinstjärna för ett par veckor sedan. Men det är en annan föreläsning. Men det är intressant också. Ja, precis. Magnus heter jag. Jag har bakgrund som kock. Jag har arbetat i omkring 7-8 år. Jag läste måltidsekologprogrammet, gick ut för ett år sedan. Nu har jag magister i måltidsvetenskap. Inne i det här projektet med Åsa Öström som är professor i sensorik. Och ja, jag tycker det här är jättespännande och roligt. Apropå gastronomisk identitet och unika måltidsupplevelser som ser på planscherna här bredvid. Jag tänkte ta min bakgrund, den här presentationen som jag har gjort. Det är alltså ingenting som representerar universitet på det sättet, utan det här är mina egna tankar, lite bakgrund till det vi kommer in på sen med sensorik. Och det här handlar om gastronomisk identitet, så det första jag gjorde när vi gick in i det här uppdraget i augusti, det var att det förekom unikicitet och autenticitet, det här genuina väldigt ofta, så jag undrar vad det egentligen innebär. Och då hittade jag en artikel som behandlar olika dimensioner av autenticitet. Så i PowerPointen så kan det både vara naturliga faktorer som terroir, det kan vara subjektiva uppfattningar som har mycket med tid och rum, apropå det här när vi tar vara på traditionen även går mot innovation. Men det kan även vara institutionell som ursprungsmärkningar. Men de här, de är ju inte bara en för sig, utan de här samverkar i väldigt komplexa samspel. Så jag har artikeln om någon som vill läsa senare. Och utifrån ett måltidsekologiskt perspektiv så min infallsvinkel där är att idag om vi går till en matbutik så uppfattar jag det som en alienerad livsmedelskedja. Alltså vi har bristfällig information om produkterna, vi har inte den här direkta kontakten med de som producerar. Och det blir allt viktigare idag att berätta om egentligen vad vi äter. Folk vill ha reda på varför någonting vi äter. Och när vi är i en butik så jag uppfattar det som här, det är nästan som ett kommersiellt gatlopp. Alltså det är skygglapparna på att försöka ta det som man behöver. Det är enormt mycket produkter och information. Och jag läser just nu en annan kurs på avancerad nivå om just matval. Det finns ju egentligen ingen enkel teori som beskriver om vad vi väljer och varför vi väljer, utan det här är väldigt komplext. Och därför, vad kopplat till sensoriken, så är det viktigt för de som producerar mat som säljs i matbutiker att kunna profilera produkterna. Och därmed får det uttryck som att man hjälper konsumenten att göra sina val. Och då kommer vi in på gastronomiska egenskaper. Och det här är egentligen konsultuppdrag som jag och Åsa har fått. Och det ska också vara klart nu i år. Och då är det framförallt sensoriska bedömningar, traditionella raser och arter som vi gör. Men sen gör vi även kunskapssammanställning kring det här begreppet gastronomiska egenskaper. Vad det kan innebära, vad är våran, hur kopplar man då sensorik med gastronomiska egenskaper, vilken roll har sensoriken i det? Och vi kommer även att göra ett, eller vi har kommit en bit på väg med att bygga ett utbildningsmaterial så att producenter, bönder, kockar, föräldrar, you name it, alla möjliga ska kunna använda sensoriska metoder på egen hand för att kunna visa sina produkter. Men om vi kommer in på smaker och att uppleva produkten, gastronomisk egenskap, sensorisk kvalitet, så om vi tar sensorik rätt och slätt så handlar sensorisk kvalitet om vad det doftar, smakar och vilken konsistens det är. Och det här kan man även relatera då till exempel traditionella sorter och raser som vi gör nu och ser om det finns några skillnader mellan olika traditionella sorter och raser. Men även hur man, vart man odlar det och hur man förädlar det. Men smak i sig, det är ett väldigt mångfacetterat begrepp. Det handlar inte enbart om vad vi upplever med våra sinnen. Det handlar också om hur vi kan värdera själva sinnesupplevelsen i termer om gott, njutningsfullt, otäckt och så vidare. För att sen relatera den här till kulturella uppfattningar och idéer. Så i sensoriska bedömningar. Det här är läran, ja just det, sensorik är läran vi kan uppleva med våra sinnen. Som sensorik som metod, för det här som är vår grundstumme, det är sensorik som metod som vi kan använda oss av. Det handlar om att man mäter. Vi mäter alltså med våra sinnen. Vi uppfattar olika smaker och dofter, vi sätter ord på det. Och sen kan vi även bedöma intensiteten av upplevelsen. Och jag återkommer med exempel på hur man kan presentera resultatet. Men det är även en viktig länk mellan produktens faktiska egenskaper, upplevelsen av dessa och vad vi tycker om produkten. Och som konkurrensfördel handlar sensorisk analys om att engagera konsumenter både via emotionella och funktionella signaler.
Så jag tänkte gå igenom de fem sinnena snabbt och bottna i det här med sensorik då, och vad man kan ha för nytta av det. Så synen, det brukar man ofta kalla som det mest dominanta synet. Det skapar förväntningar som påverkas av bland annat kunskap, minne och tidiga erfarenheter. Och det här är min egen uppfattning då, men när jag ser en sån här produkt på hyllan så associerar jag den här, ska man säga, ja, förpackningen eller det som är ovanpå det till något som är hantverksmässigt tillverkat. Och då kanske jag gör riktiga eller falska kopplingar till hur den har producerats, men jag får någon slags association till det, och det är det vi ser butikssidan först, för produkter i sig, de brukar ofta vara förpackade och det kan vara svårt att smaka eller dofta på produkterna. Och när vi kommer in på sensorisk marknadsföring, då skriver vi istället ner hur det smakar och doftar för att vägleda konsumenten. Doft, det är väldigt starkt kopplat till minnen och känslor. Så det ligger nära i hjärnan, jag går inte in på det detaljer, men det finns en väldigt stark koppling där. Så man tänker till exempel när man går in i en biosalong så känner man den här smörigheten, popcorns aromen. Det blir en direkt koppling, man vill ju äta popcornen. Det hör till helhetsupplevelsen av en bio. Och vi kan identifiera åtminstone 10 000 dofter, men man kan träna sig och identifiera ännu fler dofter. Och det gör man ju också med sensorisk analys, för det handlar även om sinnesupplevelser och lära om dem, att man kan bredda sitt ord, alltså språk. Att, som vi pratade om innan här med vinkännare, de har väldigt arbetat upp hur de beskriver sina produkter. Så det här kan man göra med träning. Känseln. Huden är vårt största sinnesorgan. Sen har vi en trillingnerv i ansiktet som påverkas av retningar, som är väldigt intressant att spela med när man gör olika produkter. Men om man går till marknadsföring så fil är ett klassiskt exempel där man skriver att den här är extra krämig. Ja, men då får man ett mervärde i produkten. Hörsel. Här har jag Pringles på en bild, för de har arbetat enormt mycket med just formen av Pringleschipsen för att kunna dels att få det här speciella krispet för den som äter, men även att man har munnen i precis det läget så att det här ljudet ska höras till alla andra i omgivningen, så de också vill äta chipsen och därmed sälja mer. Så hörseln är väldigt viktig för den totala upplevelsen. Och det här kan även vara om man då äter ett chips som inte är krispigt, då skapas förvirring. Är det här verkligen ett chips nu? Ja, men då kanske man tycker att det är någonting annat. Så det är viktigt. Och smak. De fem grundsmakerna. Det här är alltså smak i både grundsmaker, men även när vi äter så kan ju de här flyktiga doftämnena åka genom näsan. För vi har ju doften känner vi genom näsan, men vi kan associera själva doften i sig till smaken. Till exempel när man äter ett äpple så kan det smaka äpple. Det kallar man på engelska för flavor då. Men om man pratar om grundsmakerna så är det då sött, salt, surt, bäst och umami. Och någon, en sjätte eventuellt då heter kurkumin som kan komma. Den är mer långvarig smak, fyllig, lite svårt att beskriva. Men de hittar den i lagrad goda ost i några artiklar. Och för att känna de här grundsmakerna så måste man vara upplöst i saliv. Och ett exempel på det här är Systembolaget som använder smakklockor för att vägleda konsumenten. Vilket vin ska jag använda? Vad passar det till? Och de har både smak- och doftbeskrivningar på produkten. Och det här smakklockor används även på andra produkter som kött har man använt. Det är ett exempel på hur det kan se ut. Man har fått resultat från de här sensoriska analyserna. Och det här är en av de analyserna som vi har gjort nu i det projektet för gastronomiska egenskaper, och det är på traditionella äppelsorter. Och då metoden vi använder heter Repertory Grid Method, och den går ut på att man i ett första steg, jag har protokollet som man använder, men i första steg så bedömer man 3 stycken prover åt gången, och sen så skriver man ner de skillnader man känner mellan proverna. En kanske är sötare, en kanske doftar citrus och så vidare. Så det gör man individuellt alltså, så det är ens egen upplevelse som man skriver ner. Sen i nästa steg, då väljer man ut vilket ord man ska använda. Upp till 10 stycken har vi använt. Och sen bedömer man intensiteten för varje äpple av varje ord. Och då får vi använder 30 stycken bedömare för att få ett vetenskapligt troligt resultat. Och
det blir ett väldigt jobb när alla använder olika ord. Men vi använder något som heter semantisk ram, tror man kallar det för. Och då kan man, om man skriver till exempel, vad ska vi säga, man har skrivit citrus, man har skrivit grapes, så kan man ta diskussioner om det inom samma kategori och ta i större ord. Men det är väl inte gå in på nu. Men det vi ser i alla fall, det är då skillnader mellan äppelsorterna vad gäller smak- och doftupplevelser. Ju längre det är mellan de här, desto större skillnader är det. Så om vi ser Sparreholm och Discovery här som är gräsig, skiljer de sig gentemot Mio. Vi provade två stycken Mio-sorter från två olika platser som upplevs med citrus. Och då skulle det här, om man pratar om unika måltidsupplevelser för de här äppelsorterna, kan man säga att Mio den har en mer citrusaktig doft. Och det här resultatet är utifrån studenter i Grythyttan som har fått skrivit, även lärare då, som har skrivit själva vilka ord man associerar med. Så det här kan man göra, det här heter en byplot. Och det kommer ni se på hemsidan sen när vi lägger upp det. Vi kanske kommer att göra lite snyggare, men jag gillar de här vetenskapen. Det här är en annan analys som jag inte har varit med på, men däremot har de gjort i utbildningen. Och då använder de äppelmuster, dels enskilt, bara äppelmusterna. Massor med färger, jag har färglagt det för att göra det enklare, man kanske lyssnar på det. Dels bara äppelmuster, sen är det samma äppelmuster med fläsk. Så då äter man fläsk och sen dricker man äppelmust och bedömer endast äppelmusten. För då ser jag det här med mat och vin, eller fläsk och äpple i kombination. De som är färglagt, det är alltså de som har det signifikanta skillnader. Det är de som vi kommer att diskutera kring i en artikel sen. Men då kan man se till exempel här på Gravenstein att den har den är mer söt, ser vi här. Den är mer söt än de andra. Den är signifikant sötare än de andra äppelsorterna. Så står här i olika bokstavskombinationer. Och det gäller även när man provar den med fläsk. Däremot när det gäller äpplesmaken så försvann den lite grann när man åt den med fläsk. Så det här kommer också använda sensorisk analys för både produkter i sig, men även kan man ju göra kombinationstester då. Och det är en doktorand på restaurangtelektionen som gör just nu. Ja. Så då tänkte jag att det är er tur att få en lite hands-on. Och det är jättebra om en person kan hjälpa till och ta en bricka där nere. Nu är det så här, därför Håkan kommer nu med, det tar i vänstra handen. Och den som kommer känt har inte i vänstra handen, så det är höger handen. Men ni får inte börja och dofta och smaka igen, utan vi går igenom det här gemensamt som vi gör lite. Ja, precis. Ni får hålla er lite. Så, har du koll på höger och vänster? Ja. Det grumliga är högerhanden alltså. Ja, men jag börjar lite svagt här och beskriver vad ni ska göra. Så det här är ju första steget då. Ni får inte smaka ännu, utan det handlar bara om att dofta. Vilka dofter kan identifiera? Vad associerar jag dofterna med? För det blir ofta så när man doftar att man associerar till någon annan produkt. Det är sällan de gör en provning på rödvin till exempel som säger att det här doftar rödvin, utan de brukar associera det till olika produkter. Så för att komma igång lite grann, så jag har tagit lite exempel som jag kan tänka mig att den här äppelmusten skulle kunna associeras med. Jag har inte smakat och doftat på den själv. Men det kan vara ett term som att den ena doftar lite mer gräsigt än den andra. Man kanske känner en liten jästdoft om den är jäst. Och de här kan man ju sedan relatera till vad som egentligen, vad de här doft- och smakupplevelserna beror på. Då kan man ju bygga ännu mer värde i produkten. Så det här är ett första steg. Då doftar man, skriver ner skillnader. Det behöver inte göra nu, utan nu tar vi bara så. Utan papper och penna. Mm.
Det kanske ni har fått ett eller två ord. Det är ganska svårt med dofter överlag. För det... Tack. Jag tar dem sen. Däremot så smaken, då brukar man ofta använda de grundsmaker där man upplever. Man kan även gå in mot känseln då. Pepparmus kan handla om viskositet, om det är kolsyra kan man bedöma. Men jag sa att ni tar lite smutt på varje äppelmus nu, en i taget, och ser om ni kan känna en skillnad vad gäller smaken. Är det någon som upplever något speciellt? Man kan även bedöma smakintensiteten, om den kan variera, att den ena smakar mer än den andra. Exotiska frukter. Mm. Så det här, vänstra är syrligare eftersmak. Okej, okay, ja, intressant. Den vänstra, då får du anteckna det, så kan du utveckla din sensoriska marknadsföring. Den grumligare är mjukare. Okej, okay, ja. Är det någon som känner någon träig smak? Äppelträd kanske? Ja. Det här är alltså första steget, så då funderar man vilka ord kan jag själv uppleva och identifiera. Och sen skriver man ner dem och sammanställer då på ett sånt här dokument bredvid varje siffra. I nästa steg, då bedömer man intensiteten för varje äppelmus. Kan ni tänka er nu när ni, om ni tar en äppelmust åt gången, om ni har några ord som ni har tänkt över huvudet, så smakar ni gärna först. Tänk ungefär hur mycket intensitet som ni känner. Det som de gör på bedömningarna är att man utgår från en 9 cm lång linje där det går från låg intensitet till hög intensitet. Därför är även den första biten väldigt viktig, för att man ska kunna få en referens om hur de skiljer sig åt, så man kan bedöma intensiteten på ett bra sätt, så man inte sätter den högsta på en och sen kommer den annan som var ännu högre. Så. Och det är egentligen that's it. Sen är det att man sammanställer materialet och så. Det kan vara på olika sätt. Jag använder Excel-dokument. Dels så kan man få olika tabeller. Om man har använt flera bedömer så kan man se om det är något slags medelvärde, om det kanske är signifikant, om man går ända vägen på det. Man kan presentera det på olika sätt. Jag använder ett gratis program som heter PanelCheck för att kunna få sen en sån byplot. Jag tycker den här är väldigt lätt att se, för då ser man verkligen hur de skiljer sig åt. Och det är det vi kommer använda i projektet. Det var allt. Tack. Tack, Magnus.